Hej, Anna heter jag och arbetar som biståndshandläggare. I mitt dagliga arbete utreder jag Malmöbons behov av hjälp och stöd i vardagen. Det kan vara allt från praktiska saker som att städa, tvätta, laga mat, men även sociala frågor som boende eller få hjälp att komma ut och träffa andra människor. Mitt arbete innebär ett direkt myndighetsutövande eftersom jag fattar beslut och gör bedömningar enligt socialtjänstlagen och LSS-lagen. Och den kompetens jag behöver i mitt dagliga arbete och för att kunna göra rättssäkra beslut har jag skaffat mig genom socionomutbildningen. Här står jag om dagarna, för i mitt jobb dokumenterar vi mycket, men vi måste ju även träffa den sökande, vilket vi kan göra bland annat via hembesök eller på sjukhuset på en vårdplanering. I jobbet möter jag Malmöbor i alla olika åldrar. Det kan vara barn, ungdomar, vuxna eller äldre. Men oavsett vem jag träffar så utgår allt i uppdraget ifrån samma grund. Och det är att utifrån Malmöbons behov göra en bedömning av vilken hjälp den behöver. Det kan även vara andra med, som bland annat hemtjänstpersonal eller arbetsterapeuter. Här på kontoret är kollegor i olika åldrar och med olika bakgrund. Och vi samarbetar mycket och stöttar varandra i det dagliga arbetet. Mitt arbete är spännande och omväxlande och jag måste ofta vara kreativ för att hitta fungerande lösningar. Nu ska jag iväg och träffa en ny sökande. Tycker du mitt jobb verkar intressant? Vi kanske ses i fikarummet snart.